Rulla boll, rulla boll.
Vad till Linus gjorde mål? 39 gjorde mål. Hur är vi där? Yeah.
skott och långt. Simons skott. Simons skott. Vilket skott. Han hade spelat i skolan. Jo. För lasterna. Vad sa du till? Kom igen nu, Väsby. Nej, vi lägger dig. Det är tidigt. Lucas! Oh,
Det är ingen hörn.
Morto dove è il mio. Oh, come gli ho detto che Nej, nej. Det är en pressning.